Funktionen 360-kamera kopplar samman den främre och bakre kameran med de båda sidokamerorna samt med ultraljudsgivarna i den främre och bakre stötfångarna för att hjälpa dig med körningen. Kamerorna visar olika vyer över bilens omgivning på displayen, medan givarna mäter avståndet mellan bilen och hindret samt varnar dig med en ljudsignal om hindret kommer närmare. När backen läggs i visas 360-vyn automatiskt på displayen. Du kan då se vyn från bilens bakre del samt ett fågelperspektiv. Om du snabbt växlar från backen till framåtväxel ändras vyn. Du kan då se vyn från bilens främre del samt ett fågelperspektiv. När du har lagt i en framåtväxel kan du också sätta på 360-kameran manuellt. När bilen står stilla, gå till fliken Bil på multidisplayen Open R-Link och välj 360-kamera. Beroende på dina individuella inställningar kan du också sätta på funktionen från knappen Favoriter på ratten. Funktionen stängs av automatiskt när du kör snabbare än 10 km i timmen. När funktionen är aktiv kan du välja vilken vy som ska visas genom att välja den direkt på displayen. Du kan förbättra vyn genom att trycka här för att se vyn från bilens främre eller bakre del. Vyn ändras när du vrider på ratten. Du får också ett fågelperspektiv som visar bilen från ovan med 360-vy. Bilderna som visas från bilens främre respektive bakre del har en fast och rörlig mall. Den fasta mallen är i tre färger som indikerar avståndet från stötfångaren. Grön linje indikerar ett avstånd på cirka 150 cm. Gul cirka 70 cm. Och röd 30 cm. När du når den röda zonen ska du använda bilden av stötfångaren för att parkera rätt. Den blå rörliga mallen visar bilens kurs och ändras när du vrider på ratten. Mallen för släp visar körriktningen för bilens släp. Linjen beror på rattens vinkel. På så sätt kan du komma så nära släpets koppling som möjligt. Tryck här för att visa en panoramavy av bilens främre och bakre del. Tryck här för att visa en kombination av fågelperspektivet och två sidovyer. Tryck på den här knappen för att visa bilen i 3D-vy med omgivning. Du kan visa omgivningen genom att dra fingret över pekskärmen för att röra dig runt bilen. Du kan se en släpvagnsvy på multidisplayen när du har lagt i en framåtväxel. För att aktivera funktionen när du drar ett släp, gå till fliken Bil på multidisplayen Open R-Link och välj menyn 360-kamera. En vy över omgivningen bakåt visas i ungefär 30 sekunder. 360-kameran är även utrustad med en autozoom-funktion. Den aktiveras automatiskt om ultraljudsgivarna detekterar ett hinder och växlar från den aktuella visningen till en som visar hindret.
Om ett hinder detekteras visas ett fönster med hindret på displayen. Tryck på symbolen för att visa bilden på hela displayen. När systemet parkeringsassistans är aktivt kan du se avståndet till hinder omkring dig. Du kan trycka på symbolen för att justera vissa inställningar för 360-kameran. Tryck på den här knappen för att aktivera eller stänga av visning av fast eller rörlig mall. Tryck här för att aktivera eller stänga av visning av släpvagnsmall. Den sista knappen aktiverar eller stänger av autozoom. Dra fingret över inställningarna på displayen för att justera ljusnivån, kontrast och färger i bilden. Kom ihåg att denna funktion är ett kompletterande hjälpmedel som inte kan ersätta din vaksamhet som förare. Eftersom kameran inte ger dig en fullständig vy över omgivningen, se alltid till att vara uppmärksam och försiktig under dina manövrar.